6213 bestämmer x så att f av x är lika med 30. Så har vi f av x är lika med 30. Det vill säga y är lika med 30. Och i a har vi f av x är lika med 2 multiplicerar x där med 5. Så den här skulle lika med 30. Så har vi 2 multiplicerar med x där med 5 i parentes är lika med 30. Det finns två sätt ni kan göra. Antingen ni multiplicerar in eller ni dividerar direkt. Så jag gör först med multiplicera in. Så 2x är därmed 10 är lika med 30. Då har vi, sätter jag båda led med 10. Minus 10 där. Så den här är 0. Så har vi 2x är lika med 20. Då har vi dividera med 2. Båda led så har vi x är lika med 10. Så. Eller ni kan göra på det här sättet. Som sagt. Om jag dividerar båda led med 2. Så den här blir 1. Så har jag x är där med 5. Är lika med 15. Så sätter jag båda led med 5. Så ni ser nu att det är, blir x är lika med 10. Som vi har fått innan. Okay. Så vi tittar på b. Så har vi f av x är lika med 6. Det är där med x är där med 6. Och den skulle vara lika med 30 ändå. Så 6 dividerar med x och därmed 6 är lika med 30. Så tar vi båda led med 6. Så har vi 6 dividerar med x är lika med 24. Multiplicerar vi båda led med x. Därför att x måste gå upp. Så den här blir 1 så har vi 6 är lika med 24x. Nu kan vi dividera med 24. Så har vi x är lika med en fjärdedel. Eller 0,25. Dividerar, täljer en nämnare med 6. Så får vi en fjärdedel.